Pelle Svensson, stort grattis till segern i seriepremiären. Tack så mycket, det var jätteskönt. Hur är känslan? Bra, det är ju grym stämning här inne. Det är ju bra, fantastisk stämning. Bra spel, skön vinst, så att känslan är på topp. Varför vinner ni? För att vi... vi får bra utdelning idag tycker jag på möjligheterna och chanserna vi har. Vi fick en taskig start tycker jag. Men vi tuffar igång och får igång spelet på ett hyfsat sätt tycker jag. Du var aldrig orolig när de tog ledningen med 1-0? Nej, orolig blir man ju inte, men det är inte den starten vi vill ha. Men jag tycker vi studsar tillbaka på ett jäkligt bra sätt och får kvitteringen hyfsat tätt efter det. Och sen tuffar vi på tycker jag. Så att, men vi fick kvitteringen så pass snabbt så tycker aldrig det blir någon oro varken på bänken eller laget eller någonting. Så, vad skönt. 2-1 och 3-1 kom ju ganska snabbt där och efter det så tyckte jag det kändes som att de nästan var slaget lag. Ja, det tycker jag också. Och vi malde på. Vi gick med mycket folk och alla fyra lagen som var jäkligt bra bidrog tycker jag. Så att, det kändes som att det var klart efter 3 redan. Säger de publiken på läktaren? Ja, men det är helt fenomenalt. Alltså, det är fantastiskt roligt för alla. Och nu att, jag tycker det är skönt att vi fick bjuda på en vinst också. Så att de har något att sjunga om på vägen hem. Men det är grymt. Det är fantastiskt och få ha det i ryggen. Är det någon speciell du vill plussa i laget idag? Jag tycker det är en hel drös med spelare. TT och Jonas och Jens tycker jag är en riktigt bra match. Jag tycker det är kul att se Tage ta för sig. Det är trots allt en derbystämning och en tuff match på pappret. Jag tycker han går in och gör en riktigt bra match. Men vinner man med 7-2 tycker man att man kan plussa för hela laget kanske. Gott att det är igång. Skönt. Skönt. Stort grattis. Tack för det. Marcus Nilsson, ni vinner stort borta mot Halmstad i premiären. Känslan? Ja, det är fantastiskt skönt. Mycket folk på läktaren och premiärmatch. Så det är gött. 2 mål från din sida? Ja, det var väl länge sedan. Det är skönt att det får lossna nu när det är premiär och allt. Halmstad tog ledningen, men sen var det ingen snack om saken, eller? Nej, det var samma som förra året. De chockade oss lite i början, men jag tycker vi redde ut stormen och sen växlar vi upp ett tempo till så de hänger inte med. Så vi får en 3-1 ledning där i första perioden så vi kan bygga vidare på sen. Vad gör ni bra tycker du? Nej, jag tycker vi krigar bra. Jobbar hårt över hela banan och då får vi lite lägen också så vi trycker dit. Hur kändes stödet från läktaren? Ja, helt fantastiskt som jag sa. Det måste ha varit upp mot 500 som stödjer oss idag. Det är otroligt. Så här skulle det vara varje match? Ja, faktiskt. Det hade varit gött. Gott att vara inne i lunken och ta denna segern vidare mot Kallinge. Ja, det är ju en vecka till nästa match så vi hinner ju vila upp oss nu i helgen. Sen kör vi hårt på måndag igen och så laddar vi inför fredag. Ingen champagne ikväll? Nej, det blir det inte. Det är många matcher kvar. Stort grattis. Tack så mycket. Tobias Törnqvist, 2-målsskytt. 7-2 borta mot Halmstad. Hur är det? Ja, det känns fantastiskt skönt. Vilket jäkla tryck det var. Alltså, jag måste tacka alla Troja-supportrar. Det var magiskt att spela ikväll faktiskt. Ja, det var en extra utespelare, eller? Ja, det var nästan 2. Alltså, shit, man röst när man kom in. Det var riktigt, riktigt kul faktiskt. Hur var känslan för dig innan matchen startade? Jo, jag var ju klart sjukt taggad. Jag har längtat efter det här. Alltså, sen börjar. Och när man kom ut där efter varmningen och man bara kände trycket så bara höjdes man 2 steg till. Alltså, det var magiskt. Halmstad tog ledningen, men sen kvitterade. Du gjorde ett viktigt mål där. Ja, det blev, alltså det är ju lätt att det blev så att de får in ett slumpbyggt där, stolpe in i sig ett snyggt mål, men när jag får in mitt och vi bara känner hur arenan lyfts så det känns som att vi tar över ganska snabbt efter det faktiskt. Det känns som ditt mål var lite befriande. Ja, alltså det blev liksom en spark i röven på hela laget kändes det som, och som jag sa efter det så bara tog vi över fullständigt tycker jag. Och känslan att vinna? Underbart, nu är det äntligen igång här. Stort grattis. Tack så mycket.